Ja, mina damer och herrar, nästa talare känner vi igen som meteorolog på TV4. Hon gillar klimatfrågor och jag kan inte säga att du gillar klimathotet, men du är engagerad när det gäller det. En evig optimist. Hälsa Tone Bäckestad. Välkommen med en varm applåd. Jag försöker hitta. Tack så mycket för det, Fredrik. Kul att vara här. Känns det bra att vakna? Fått en kaffe? Bra där. Och så får jag lite teknisk hjälp. Det är bra. Varsågod. Toppen, bra. Jag har inte så jättemånga minuter på mig, så jag försökte, jag brukar ofta prata i sån 45 minuter till en timme, så jag ska försöka nu hålla mig till en betydligt kortare tid, så det kommer att gå lite snabbt. Jag ska försöka fylla det med så mycket information som möjligt, för jag har jättemycket som jag vill dela med er. Så här är det. Fredrik har helt rätt. Klimatförändringar eller lösningar egentligen på klimathotet är någonting som ligger mitt hjärta väldigt nära, och jag tycker det är fantastiskt roligt att se all den utveckling som föregår. Och nu är det så här att klimatförändringar, befolkningstillväxt, urbanisering och en ohållbar linjär ekonomi, det gör att vi måste tänka om. Vi måste hitta nya affärsmodeller. Vi måste se på andra sätt att använda våra resurser och använda våra resurser smartare och sluta slösa resurser. Och vi kanske också ska ompröva hur vi ser på ägande. Men innan jag pratar mer om det, så en liten kort film. Solen bränner från en klarblå himmel, så vem som helst kan övertyga sig om att den tropiska värmen äntligen har kommit till en snöiga jord. Ja, en rolig inledning på ett allvarligt tema gjordes av Naturvårdsverket för några år sedan. För ett par år sedan så kom FNs klimatpanel, IPCC, med sin senaste rapport, där de bland annat slog fast att vårt sätt att leva är en bidragande, alltså inte allt, men en bidragande orsak till att den globala temperaturen stiger och klimatförändringar. Den sannolikheten ökade från 90-95%. Så det är alltså 95% sannolikhet att vårt sätt att leva, våra utsläpp av växthusgaser, är en bidragande orsak till klimatförändringar. Och trots det, 95% sannolikhet, så finns det fortfarande en hel del, inklusive en relativt nyvald president, som tycker att vi inte behöver agera, för det är inte 100% säkert. Så då behöver jag lite hjälp av dig, Fredrik. Skulle du kunna komma upp här väldigt snabbt? Toppen. Om vi drar en liten liknelse här. 95% tycker jag är rätt mycket. Och så säger vi så här att om du står precis här, ja, så är det 95% sannolikhet att du kommer att få en mursten i skallen. Står du kvar? Eller litar du på att det är fortfarande 5% sannolikhet för att det inte kommer att hända? Förlåt, vad sa du där? Om du står kvar där, ja, så är det 95% sannolikhet att du får en mursten i skallen. Jaha, okej. Nu står du eller litar du på de 5%? Det är ju inte säkert. Jag står kvar. Du står kvar och litar på 5%. Var det 95%? Om jag... Ja, jag är trög, jag vet. Vi tar den igen. Jag ska försöka lite. Jag kommer igen. Vi låser en bredd. Okej, kom igen. Hej. Hej. Ja, hej. Vi drar en liten liknelse här. Om du står kvar här på den här platsen, då är det 95% sannolikhet att du får en mursten i skallen. Ja, står du? Nej, jag flyttar med. Du flyttar, ja. Okej, jag trodde han var ungefär som Trump. Jag var lite orolig. Men tusen tack ska du ha, en varm applåd. Vi skulle kunna dra en annan liknelse också. Säg att ni är på väg, vi såg en bild här ifrån Arlanda. Säg att ni är på väg till Arlanda, ni ska på semester. Ni kommer till Arlanda, ni går till gaten och där ska ni visa fram er biljett, och den personen som står och kollar era biljetten säger: ja, välkommen ombord, trevlig resa, det är 95% sannolikhet att det här flygplanet kommer att störta. Trevlig semester. Går ni ombord? Nej.
Trots det så finns det alltså fortfarande några som tycker att eftersom det inte är 100% säkert så behöver vi inte göra någonting. För så här ser det faktiskt ut. Det är så här illa. Det blir bättre sen. Men så här illa är det bara för att vi ska få lite koll på liksom hur läget är idag. Världen är per idag 80% fossil. Det betyder att allt vi använder till produktion av varor och tjänster, elektricitet, transporter av alla möjliga slag och inklusive den norska oljeproduktionen gör att världen är till 80% fossil. Alltså vi använder olja, kol och gas. Så medför vid förbränning så medför det utsläpp av koldioxid, en växthusgas och utsläpp av en mängd partiklar som gör att miljontals människor runt omkring i världen lever i områden med extremt dålig luftkvalitet. Och miljontals människor dör också i förtid varje år som ett resultat av dålig luftkvalitet. Ett problem som vi skulle lösa om vi fasade ut mer av det fossila, fick in det förnybara, mindre växthusgaser och mindre partiklar. Samtidigt så blir vi flera människor. Förväntas att bli 2 miljarder flera människor fram mot 2050 som är relativt nära i tid. Och det förväntas att så många som 3 miljarder människor kommer att lyftas ur fattigdom tack vare ekonomisk tillväxt i Asien, Latinamerika, Afrika och så vidare. Så 3 miljoner människor ut ur fattigdom, in i medelklassen. De vill köra bil, äga och köra bil. De vill ha kylskåp, de vill resa, de vill äta köttbullar till middag och de vill leva precis som vi har gjort i decennier. Det är fullkomligt ohållbart utifrån vårt sätt att leva fram till idag eftersom vi har levt utifrån en linjär ekonomi där vi tar ut naturresurser, vi producerar och sen så slänger vi det här. Sen så tar vi ut någonting nytt, vi producerar grejerna och så slänger vi det. Det är komplett ohållbart i en framtid där vi blir ännu fler människor. Vi måste med andra ord gå över till en cirkulär ekonomi där allting som vi produceras produceras utifrån vagga till vagga principen och tänka om att vi ska kunna producera någonting nytt. Och det enklaste sättet att förstå det här väldigt bildligt och enkelt, det är ju hur det fungerade när vi var små och lekade med Lego. Vi fick de här Lego-bitarna, vi satt ihop, alltså vi byggde någonting. Sen så plockade vi isär bitarna och så byggde vi någonting annat. Det var ju inte så att vi byggde någonting med de här Lego-bitarna och sen så gick vi till mamma och pappa och så sa vi, nu har vi byggt det här. Och så gick vi och slängde det i soporna och bad mamma och pappa om att köpa ny Lego. Det existerade i alla fall inte på min världskarta, i min familj. Och det är så vi måste tänka, vi ska bygga alla våra produkter på ett sätt som gör att delarna kan plockas isär och användas till en ny liknande produkt eller i någonting annat. Eller återgå till naturen. Och enligt en rapport som är skriven och tagen fram av Ellen MacArthur Foundation och McKinsey Company så skulle företag i EU kunna uppnå årliga besparingar på så mycket som 464 miljarder euro genom att gå från en linjär till en cirkulär ekonomi. Och med liten skrift där så står det att alltså, det motsvarar nästan 4% av EUs årliga BNP. För så här ser det ut. Med klimatförändringarna så blir det mer extremt väder. Och det är det som kommer att vara mest negativt för vår del är just det här. Det är mera nedbör överlag. Och mera, alltså flera och kraftigare skyfall. Vilket ökar risken för ras, skred och översvämningar som är väldigt viktig i vår samhällsplanering och vår planering av vår infrastruktur. Och här är ett exempel som jag tycker är rätt intressant och som kan vara nyttigt att ta med sig. Där här är en bild från Norge. Som ni ser här har delar av vägen rasat ut och ni ska få se en liten kort film igen. Onsdag förmiddag förde flomfor väck till att massorna riksväg 3 bor på Rattna blev grabbade. Efter kun 10 minuter hang asfaltdekket i løse lufta, og til slutt raste alt og etterlot seg et krater som var 3 meter dyp og 5 meter lang. Til alt hell var det flere vitner på plass da flommen kom. Disse fikk stanset vogntog og biler på vei.
Okej, så här hade vi ett kraftigt skyfall lite längre upp. Stora mängder med vatten forsar ner. Den här stackars vägtrumman som ligger nere i högra hörnet här. Den dimensionen på den var alldeles för liten till att hantera de här vattenmängderna som kom. Och vägtrumman och vägen skyldes bort. Vägen tvingades stänga i flera dagar. Stora kostnader. Men det som är intressant, det är att om man vänder sig 180 grader om, så ser det ut så här. Fortfarande samma vägtrumma. Vägen och järnvägen går parallellt. Vägen ligger längre upp, alltså om man tänker sig åt vilket håll vattnet kommer när det först börjar att forsa. Trots det så har man alltså dimensionerat vägtrumman under vägen så här och under järnvägen så här. Rätt fascinerande kan jag tycka. Hur tänkte man här? Och med det som sagt kommer att vara den mest negativa konsekvensen för oss här hemma i Norden, så är det mera nedbör överlag som sagt och kraftigare skyfall, så är det här någonting vi måste räkna med och se betydligt mer av. Så konsekvenser av ett förändrat klimat och mera kraftigare nedbör, så har vi bland annat en lösning eller någonting som kan hjälpa oss, och som var roligt att se på den ena bilden som presenterades här av Värtahamnen, där var alla de här fina gröna taken som vi såg. Och det är alltså hur vi kan använda naturbaserad teknologi som gröna tak till att hjälpa oss och absorbera en del av regnvattnet som kommer ner, så att det inte direkt strömmar ner i gatorna och i avloppssystemet och medför alltså ökad risk för översvämningar. Den här bilden till höger här, den är faktiskt från stadshuset i Chicago, och där både sparar de pengar genom mindre bruk av elektricitet, för det taket har en isolerande effekt på vintern, en avkylande effekt på sommaren. De har bikupor på toppen här, de producerar mer än 90 kilo med honung varje år, så det finns många olika positiva effekter. Men det finns också en annan intressant lösning som visar på den innovation och utveckling som pågår och som är oerhört viktig för oss. Och det är blåa tak. Blueproof är en ny patentsökt lösning där, som kan användas både på nya tak och på existerande byggnader som ska rehabiliteras. Och där taken då fungerar som ett fördröjningsbassäng. Så alltså man bygger taken som ni ser här så att det fungerar lite som ett, ja, som ett bassäng, som en pool, där vattnet samlas upp på taket, så istället för att det direkt forsar ner i avloppssystemet och det som är överbelastat eller redan överbelastat gärna vid stora nedbörsmängder, så samlas vattnet här på taket och så rinner det då sakta och kontrollerat ner och ut i avloppssystemet. Det kan vara en av våra lösningar för att hantera de här nya och större nedbörsmängderna. Sen så har vi det här med smarta städer. Här vi kan använda då informations- och kommunikationsteknik helt enkelt för att göra våra städer bättre, smartare, mer energieffektiva, bättre system och processer, bygga så att vi har grönare städer, bättre transporter och avfallssystem. Och här är ett exempel på en smart soptunna. Och smarta soptunnor har ju börjat att rullas ut i flera städer, både i Sverige men också utomlands. Smarta soptunnor som alltså komprimerar avfallet som slängs i soptunnan och som har en sensor inuti som registrerar hur mycket sopor det är i soptunnan. Och när du kommer till en viss nivå så skickas ett meddelande till företaget om att nu är det, säg, 80% fullt. Nu behöver jag snart att tömmas. Det visar sig att genom bara en sån enkel grej som en smart soptunna så har man alltså reducerat avfallshämtningen med så mycket som 80%. Det är både bilar, det är transport, det är människor och det är utsläpp. Så fast när det här är dyrare i investering, så betalar den sig snabbt genom att du sparar som sagt både bränsle, bilar och personal. Här är ett annat exempel som jag också tycker är väldigt, väldigt bra. Oj, den hackade. Jag hoppas inte alla kör så där. Men i alla fall, ni förstår principen. Här är det alltså, istället för att man har fullt upplysta vägbanor på kvälls- och nattetid när det är relativt få bilar som är ute och åker,
så har man en sensor som registrerar att det är rörelse. Det här kan ju användas på mer än bara en väg, alltså gångvägar, vägar, allmänna områden. Men säg längs en väg till exempel, så har du alltså en sensor som tänder några lampor framför bilen, släcker bakom. En sån enkel grej som det skulle kunna minska energianvändningen med upp till 35%. Ett totalt slösande och bara låta belysningen stå på hela tiden. Här är ett annat exempel som jag tycker är väldigt, väldigt roligt och som visar på hur enkelt det kan vara och hur mycket resurser som gärna slösas. Mjukvarutillverkaren Adobe, som för några år sedan totalrenoverade sin kontorsfastighet i San Jose. Massa med olika grejer som de gjorde, men det var en sak som var den billigaste och som gav mest besparningar. Och det var att de köpte en timer. För det visade sig att de har ett parkeringsgarage under kontorsfastigheten. Och där är det fläktar som står och går 24 timmar om dygnet, naturligt nog, för att dra ut avgaserna från bilarna som kommer in och åker ut ifrån kontorsfastigheten. Men sen så upptäckte de att de flesta kommer alltså in till jobbet ungefär samma tid, som kanske mellan 7 och 9 på morgonen, och åker ut ungefär samma tid under eftermiddagen. Så genom att köpa en timer som drar igång fläktarna precis innan bilarna kommer, och sen så går de, säg mellan 7 och 9, och sen så stänger man av fläktarna och sen så drar de igång igen under eftermiddagen. Så uppnådde man en besparing på 560 000 kronor per år. Enkelt. Vi kanske som sagt också ska ompröva hur vi ser på det här med ägande. Vi kanske inte ska äga alla våra produkter, sånt som tvättmaskin, torktrumlare, diskmaskin och så vidare. Det är ett företag i Holland som erbjuder kunderna just det här, att du kan hyra en tvättmaskin och en torktrumlare. Den här är då uppkopplade till routern, alltså internetrutern hemma, vilket gör att både du och det här företaget vet exakt hur mycket energi du använder, vet hur ofta du tvättar, hur mycket tvättmedel du använder och så vidare, så betalar du per tvätt. Och i ett sånt här koncept så kan man tänka sig att då, alltså allt underhåll, reparationer och kanske även elektricitet är en del av den här dealen. För grejen är, det visar sig att livslängden på till exempel en tvättmaskin har gått ner dramatiskt under de senare åren. Så från att ha en tvättmaskin som hade en livslängd, alltså en god tvättmaskin, så som det producerades tidigare, så hade den en livslängd på kanske 10 000 timmar. Så produceras väldigt många tvättmaskiner numera för att man ska använda billigt material, det ska vara billigt att producera, och vi är nere i 2 500 timmar istället för en dålig maskin. Det vill säga att vi får bruka flera maskiner, mera material och mera resurser än tidigare. Så med andra ord, om vi gick över till en sån här, att vi hyr de här produkten istället, så betyder det med stor sannolikhet, tänker jag, att producenterna skulle vara relativt noga på att göra produkter som är jäkligt bra, som är tillförlitliga och som har lång livslängd, eftersom de inte vill åka ut och reparera. De vill för all del inte behöva byta ut den här tvättmaskinen eller diskmaskinen eller torktrumlaren. Med andra ord, vi skulle få bättre produkter och de skulle byggas utifrån ett vagga till vagga princip. Och bara som det exempel här med de i Holland, där har de enbart valt produkter ifrån Miele, därför att Miele är den enda producenten som producerar tvättmaskiner utifrån vagga till vagga principen, där man alltså kan använda alla delarna igen. Och helt till slut, det ska vara lätt att göra rätt. Vi måste göra det enkelt för människor och företag att göra bra val och göra rätt för sig. Det här exemplet, det är, man har två tallrikar. Det var hotellkedjan Choice med Gunnil Stordalen i spetsen som ville testa, för de har jättemycket matavfall. Vad händer på en buffé om vi ändrar tallriksstorleken från 24 cm diameter till 20 cm diameter? Kommer gästerna att tycka att den lilla tallriken är lite snål? Eller är det okej med det här? Och vad händer? Vad blir resultatet? Om man tittar på de två tallrikarna, den till höger, det är lika mycket mat på båda. Den till höger ser full ut och du skulle gå iväg och äta. Den till vänster skulle du med stor sannolikhet lägga på lite till.
En sån enkel grej med att gå ner i tallriksstorlek 4 cm så minskade mängden matavfall med 25%. Det ska vara lätt att göra rätt. Tack för mig. Tack så mycket. Tack så mycket, Tone. Två frågor. Ja. Den ena, fantastiskt beskrivning av all den här teknikutvecklingen. Och du som har koll på det, går det snabbt med de nya teknikerna och är konsumenterna villiga att ta till sig den? Det beror lite på vad du tänker på. Tänker du på så som... Jag tänkte på det här blåa tak, smarta städer... Alltså det med blåa tak till exempel, det är relativt nytt. Det är det här första gången jag hörde om det. Det har precis blivit installerat på ett tak här någonstans i närheten av Stockholm. Det var i april, tror jag. Så det är relativt nytt. Ja. Men det är någonting som jag tror att kommer till att användas mer och mer. Eftersom ska du rehabilitera en fastighet så kan du lika väl göra det här som att... använda ett konventionellt tak och så får du samtidigt använda det till någonting förnuftigt. Men då måste man återigen då tänka helhet som det blev sagt här inledningsvis. Ja, just det. Men kan man tänka, eller det kanske är svårt att svara på, men är det fler sådana här innovationer nu än för 10 år sedan där man tänker på hur ska vi få den här cirkulära... Jag tror nog att innovationen börjar att gå rätt snabbt och jag tycker det är själv väldigt spännande att se på den utvecklingen som händer och att man behöver människor så som Elon Musk som tänker så komplett annorlunda när det gäller till exempel Tesla eller elbilen som han har byggt. Istället för att ta en bil och försöka göra den bättre så tar han egentligen en dator och sätter 4 hjul på den, alltså tänker totalt om. Jag vet inte om du har hört om det här, för att lösa problemen med trafik i städer så funderar ju han på att man kan ha ett tunnelsystem under städerna. Jag vet inte om du har sett en video med det, men det är jättefascinerande. Så du åker med din bil i staden, sen så kör du typ in på en parkeringsplats, där är det som en liten hiss. Så bilen din åker ner en våning. Och sen så placeras den i en typ en skena, alltså att så du kör inte själv, du bara är med. Och så säger du att jag ska till flygplatsen och så drar du iväg under. Så det, alltså, och det här ser man mer och mer, det är mycket spännande, alltså, med det bredare, större tänk, tycker jag. Precis, så det är teknikutvecklingen som ska hjälpa oss lite. Sen undrar jag lite, precis, du var inne lite på, för ibland hör man ju folk säga att Trump han är knäpp och han fyller inte i det här klimatavtalet. Och sen frågar man, vad ska du göra i helgen? Ja, först ska jag flyga till Thailand och sen ska jag till New York och sen ska jag flyga till Ålesund. Mm. Liksom, förstår du, hur medvetna är vi på mikronivå så att säga, våra val här i livet? Till viss del så skulle man väl kunna bli lite bättre, men där tänker jag att det är nästan den största jobben man kan göra, det är det man gör inom det företaget man jobbar för, att man kan bidra där. Och när det gäller det här med flygresan, om jag bara får säga väldigt kort vad jag tycker om precis det, jag tycker ibland att det är lite svårt att hantera den här kritiken och man försöker begränsa människors resande, absolut, man behöver inte flyga i onödan, men vi är en liten värld och vi behöver att träffas och det är icke flygande som är problemet, det är bränslet vi använder. Så hitta ett annat bränsle som inte är så negativt för klimatet, så är inte själva resandet det som är huvudproblemet. Och detsamma gäller ju väldigt mycket med trafiken, förutom att det blir köer så är det ju inte själva bilåkande om du ser bort ifrån köerna, det är ju bränslet vi stoppar i som är huvudproblemet som jag ser det. Bra, en applåd. Tack så mycket.